Idag så är vi vid MSC World Europa och det här är ett fartyg som vi har varit på en gång tidigare. Just idag vill vi, eller den här veckan ska jag säga, för det är 7 dagar ombord. Vi vill ta med er och visa allting som det här fartyget har att erbjuda. Så häng med! Nu har vi kul! Nästan 9000 människor, restauranger, pooler, aktiviteter överallt. Men frågan är, kan ett sånt här fartyg verkligen passa för alla? Kryssningar.se. Kryssningar.se. Så tänk er själva att åka en rutschkana från våning 20 och ända ner till promenaden. Och tro mig, det går fortare än vad man tror. Så följ med oss ombord på MSC World Europa. Hej och välkommen! Jag heter Kristoffer och det här är Emily. Vi har rest massor genom åren, både på land och till havs, och vi älskar att jämföra. Vad är mest värdefullt? Vad funkar i verkligheten? Och vad får man faktiskt för pengarna? Ja, och det bästa med kryssning för oss, det är att man får en hel resa utan stress. Du packar upp en gång och sen känns det som att platserna kommer till dig. Och idag känns det extra kul för det här är verkligen ett fartyg som många är nyfikna på. MSC World Europa. Och det är ett av de modernaste fartygen som du kan hitta. Vi gör det här i samarbete med kryssningar.se. Och det är tänkt som en ship tour guide. Vi ska visa er allting. Så om du funderar på en vanlig kryssning så checka in det här. World Europa är första fartyget i MSCs nya World Class-serie. Och det är också det som gör den här videon extra användbar. För om du lär dig det här fartyget, då förstår du i stort sett hur hela World Class-konceptet funkar. Det är liksom en egen liten stad. Det finns så många områden, stämningar och saker att göra. Men där ska vi hjälpa dig att sortera så att det känns enkelt. Så vi kommer visa dig allting på fartyget, restauranger, pooler, barer, lounger. Och för att få ut maximalt av din resa så kommer vi hjälpa dig genom att ge in lite tips och guider och sånt. Okej, nu går vi! Skriv gärna redan nu en kommentar på vad som är viktigast för just dig på en kryssning. Är det maten? Är det nöjen? Är det poolområdet? Eller är det att faktiskt bara ta det lugnt? Och en extra grej. MSC bygger vidare på det här konceptet. Ett av fartygen som många pratar om är MSC World Asia, som börjar segla i Medelhavet från december 2026. Så oavsett om du vill resa snart, senare i år eller bara planera framåt, så är det här en video som du kan komma tillbaka till och titta på flera gånger. Kolla bara här vilken fantastisk vy ut mot havet. Det är rymligt, det är restauranger, det är butiker. Helt underbart. Det första man märker när man kliver ombord på MSC World Europa är storleken. Det här är verkligen ett stort fartyg. Men det som överraskade oss mest är ändå att det inte känns överväldigande. MSC har byggt upp fartyget i olika områden, nästan som små kvarter i en stad. Så ganska snabbt börjar man känna igen sig. Det här är World Galleria och det är verkligen hjärtat av fartyget på World Europa. Här hittar du många restauranger, butiker och annan typ av happenings. En sak vi verkligen gillar är att det finns så många platser där man bara kan stanna upp en stund. Ta en kaffe, sätta sig i en lounge, titta ut över havet. Och det finns alltid platser där tempot känns lite lugnare även om det här är ett gigantiskt fartyg. MSC World Europa är över 330 meter lång och kan ta mer än 6000 gäster. Så ja, det är ett stort fartyg. Om du känner dig osäker på vart du befinner dig eller vart på fartyget du vill gå så finns det alltid de här tavlorna som du lätt kan navigera på. Så efter första dagen hittar man faktiskt rätt bra. MSC beskriver World Europa som en flytande stad. Och det är faktiskt en ganska bra beskrivning. Det är lite som att vara på en stor semesterresort, fast med havet runt omkring. Du kan ha en lugn dag vid poolen, eller fylla dagen med aktiviteter, restauranger och underhållning. Och det finns verkligen något för alla, oavsett ålder.
Och för dig som gillar att hålla koll på saker så finns det också en app som hjälper dig att hålla koll på allting som händer. Där ser du dagens program, restauranger, menyer, shower och aktiviteter. Så även om fartyget är stort så är det ganska lätt att planera sin dag. Så den här gången fick vi faktiskt en ganska rolig utmaning av kryssningar.se. Absolut, och det och faktiskt kolla vem just den här typen av kryssning är till för. Är det för barnfamiljen? Är det för paret? Är det för de som åker själva? Eller vem är de här kryssningarna till för egentligen? Så vi ska försöka berätta för er och ta med er hela den här resan och liksom hitta de här olika sakerna man kan göra, vem det passar för och vi tror att det här kommer passa väldigt många och det ska bli väldigt intressant att se. Så vi kommer gå runt på restauranger, barer, pooler och ha i tanken hela tiden, ja men vem passar det för? Är det solokryssaren, är det äldre paret, unga paret och så vidare. Så det här är Speak Easy-baren. En bar som man inte pratar högt om. Som man behöver en biljett till för att komma in på. Så kika runt, prata med kanske anställda lite om ni är nyfikna på att gå in och se vad som döljer sig här bakom. Och även om det är så att du faktiskt inte hittar någon med en sån här lapp så kommer du få se senare i videon vad som döljer sig här bakom. Men först tänker jag att vi börjar med något som alltid är en höjdpunkt på en kryssning. Låt oss ta en titt på restaurangerna. Det vi gillar med kryssningar är att maten blir en del av upplevelsen. Och du kan välja mellan att sitta och käka en lång middag en hel kväll om du så vill. Eller så går du bara förbi och tar en snack mitt på dagen. Man kan bara komma förbi och ta en bit mat på vägen om man så vill. Och det finns många alternativ. Så för min del just nu blev det en korv med chili con carne. Mycket smarrig. För alla gäster är huvudrestaurangerna och bufférestaurangerna inkluderade i priset. Det betyder att du kan äta frukost, lunch och middag utan extra kostnad. De har också olika typer av snacks mellan tiderna. Buffén är ofta öppen stora delar av dagen och har ett massivt utbud. Så det är ett enkelt alternativ när man bara vill äta när det passar en själv. Huvudrestaurangerna känns mer som en klassisk restaurangupplevelse. Du sitter ner, du får menyn och servering vid bordet. Det är lite lugnare tempo, vilket är perfekt för en avslappnad lunch eller ett trevligt sätt att avsluta kvällen på. Men det som gör World Europa extra spännande är alla specialrestauranger. Varje restaurang har sitt eget tema och sin egen stil, så man kan verkligen variera middagarna under hela sin resa. På World Europa finns det 6 stycken olika specialrestauranger. Det är ett extra tillägg för dem, men samtidigt så kan det vara en rolig upplevelse att ha med sig under sin resa. En av specialrestaurangerna ombord här på World Europa är Kaito och Teppanyaki som är väldigt uppskattade restauranger. Exempel på att det finns många olika alternativ. För barnfamiljer så finns det enkla alternativ som pizza and burger. För det yngre paret så har du alla de här specialrestaurangerna som vi kanske vill experimentera lite mer. Och för solokryssaren eller äldre paret, lugn och ro, fina middagar och även möjlighet till att äta direkt i hytten. Room service alltså. Så Hola Tacos är en mexikansk restaurang här på MSC World Europa och det är faktiskt en av mina favoriter. Och har ni tur så ska vi prova den, annars så finns det så mycket annat att äta. För dig som gillar kött finns Butcher's Cut och det är fartygets steakhouse. Det är lite mer klassisk amerikansk restaurangmiljö, väldigt bra kött och ett bra vinutbud. Sen finns det också många små stopp under dagen. Kaffe, gelato, snacks. Perfekt när man vill bara ta en paus mellan alla aktiviteter. Specialrestauranger har normalt ett tillägg. Men de flesta gäster, precis som vi, tycker att det är värt att prova åtminstone någon av dem under veckan. Det vi gillar mest är variationen skulle jag säga. För ena kvällen kanske man äter steakhouse, nästa kväll sushi eller bara något enkelt efter en lång dag i land. Det gör att maten aldrig blir riktigt monoton under resan. Så här ombord är det superviktigt med hygien innan man äter. Thank you! Så oavsett om du är här för maten eller bara vill äta gott mellan alla aktiviteter så finns det väldigt mycket att upptäcka.
Men mat är ju bara en del av livet ombord, så nu tänker jag att vi går och kollar vidare på barer, lounger och lite sociala ytor. Häng med! En sak som verkligen gör ett kryssningsfartyg levande är alla sociala ytor. Platser där man kan ta en drink, lyssna på musik eller bara sitta en stund och titta ut över havet. Och på MSCs World Class-fartyg finns det många sådana ställen. Alla med lite olika typer av stämningar. Det här är World Promenade och det är en av våra favoritplatser ombord. Det är öppet, det finns alltid någonting på gång, det finns restauranger, det finns butiker och det ligger i akten på båten. Runt fartyget finns många olika barer och vissa är mer livliga, andra är lite lugnare. Till exempel Masters of the Sea som är mer som en klassisk pub. Där är det ofta livlig stämning och även livemusik. Andra ställen känns mer som cocktailbarer. Perfekt om man vill ta en drink innan middagen. För många gäster är dryckespaket ganska vanligt på MSC. Det gör att man kan prova olika barer under resan utan att tänka så mycket på varje beställning. Om du vill veta lite mer om vilka olika typer av dryckespaket det finns så är det bara att kontakta gänget på kryssningar.se så kommer de hjälpa dig och förklara exakt hur allting funkar och vilket paket som är värt just för dig. Nu står jag på en av utomhusbarerna här ombord och det finns många fler. Och den här har en fantastisk vy. Det finns också flera lounger ombord. Platser där det ofta är livemusik, piano eller någon form av underhållning. Så även om man inte går på någon stor show finns det nästan alltid något att göra på kvällen. Så ett av våra bästa tips är faktiskt ganska enkelt. Ja, att första dagen bara kanske gå runt på fartyget och känna in lite vad det jag tycker om. Och det kommer göra din resa så mycket enklare. När du vet att allting ligger, du kanske har spanat in ett ställe som du vill gå till, någon schysst pool. Eller som den här loungen som vi är i just nu som heter Panorama Lounge. Ja, och här på kvällarna så är det uppträdanden, olika typer av och musikupplevelser. En jättehärlig plats att sitta på kvällarna. En stor del av livet på ett kryssningsfartyg händer ute på däcken. Det är här många börjar dagen med en kaffe i solen och där man ofta avslutar eftermiddagarna med ett dopp eller en drink. På MSC World Europa finns flera olika poolområden och de har faktiskt ganska olika känsla. Här hittar du också Botanic Garden Pool med bar, bubbelpooler. Det här är en av de mest populära platserna om det skulle vara lite sämre väder. Samt på kvällarna eftersom denna pool är öppen längst av alla pooler på fartyget. Det här är ett av huvudpoolområdena här ombord. Och det händer alltid saker här. Det är mycket bad, det är mycket dans, det är träningsdans, det är uppträdanden och just nu har man en musiktävling här nere. Om du däremot söker efter en lugn plats så finns det givetvis här ombord också vid poolområdet som vi kommer att visa er. Men tycker man om lite mer fart och fläkt, ja som ni hör då är det här man ska hänga. Runt om poolområdena finns det en massa olika härliga barer. Det här poolområdet heter Zen poolområde och det är lugnare för här får inte barn vara. Så kommer en unge och skriker precis bakom. Så det finns många poolområden här. Det finns vanliga pooler, bubbelpooler och massor av solsängar. Så oavsett vart du är så kommer du garanterat hitta en ledig plats för dig. Vid samtliga pooler här ombord finns det naturligtvis badvakter hela tiden. Om man inte är höjdrädd kan man gå upp här och gå på den här glasvägen. Det finns en massa skojigt att hitta på som att gå på den här till exempel om man vill prova det. Det här är en av de sakerna som vi verkligen gillar med större fartyg. Att det finns så många olika typer av poolområden. Man kan välja beroende på humör. Vill man ha mer liv eller vill man ha mer lugn? Och för barn i olika åldrar finns det naturligtvis vattenrutschkanor. Just här finns det 3 stycken. Det här är faktiskt ett bra exempel på varför större fartyg fungerar för så många. Barnfamiljer kanske dras till de livligare poolområdena och vattenlandet, medan par som vill ha det lite lugnare hellre söker sig till zenpool eller soldäck lite längre bort. En annan sak som verkligen gör World Europa speciell är kopplingen till havet.
På många ställen ombord har man väldigt öppna ytor och utsikt mot havet. Och när man går en promenad runt fartyget känns det verkligen som att man är ute till havs. Det här är en av favoritplatserna. Att bara kunna stå här vid aktern och titta ut, det är svårt att bli trött på det här faktiskt. Du kanske är lite som mig och inte bara vill ligga vid poolen en hel dag. Och då finns det faktiskt väldigt mycket aktiviteter ombord. En sak som skiljer de här stora kryssningsfartygen från de mindre fartygen är hur mycket det faktiskt finns att göra. På MSC World Class-fartyg finns aktiviteter nästan överallt. Så oavsett om man vill röra på sig lite eller bara prova något nytt finns det ganska mycket att välja på. En av de häftigaste sakerna på det här fartyget är faktiskt The Spiral, Venom Drop. Det är en torrrutschbana, faktiskt just nu världens längsta torrrutschbana till havs, 11 våningar hög. Man tar en av glashissarna upp till däck 20 och sen åker man ner hela vägen hit till däck 8. Det är faktiskt en ganska kul grej, även för vuxna. Det här området heter Sportsplex och det här är ett område som kan förvandlas lite. Du kan gå in här, du kan spela basket, du kan spela olika arcade games, du kan åka rullskridskor. Så det här är ett bra exempel på varför MSC World Europa passar så väldigt många. Barnfamiljen såklart. Men det har ju också hela fartygets andra utbud av aktiviteter. Så att det kommer passa alla åldrar, alla typer. Så vi går in och kikar lite vidare. Så det här området så kan man åka rullskridskor bland annat och spela olika spel och åka bumper cars. Det finns också ett stort arcade-område och det är en sån plats där man lätt fastnar lite längre än man tänkt från början. Det finns också dedikerade områden för barn och ungdomar med olika aktiviteter, lekrum och klubbar anpassade för åldrar från 1 till 17 år. För familjer finns också Aquapark och det är ett stort vattenland med flera rutschkanor och pooler. Så om man reser med barn finns det definitivt saker att göra här. Och sen har vi såklart kvällsunderhållningen och det här är World Theatre där det sker varje kväll underhållning. Det är olika shower och stora produktioner. Så efter kvällens middagar brukar de flesta gästerna gå hit för att titta på en show. Det fina är att man inte behöver göra allt, alltid och varje dag. Du kan välja att ta en show en kväll. Du kan välja att bara ta det lugnt i loungen en kväll. Det är du som väljer vad du vill göra. Okej, för att summera lite. Det vi gillar med sådana här fartyg är variationen. Du kan ha en väldigt lugn dag vid poolen, men sen pröva något helt annat på kvällen. Och det finns verkligen så många små aktiviteter eller stora happenings utspridda runt hela fartyget hela tiden. En annan aktivitet som finns att tillgå här ombord är deras gym och som ni förstår så är det väldigt, väldigt stort. Fria vikter och maskiner. Självklart så finns det också ett spa och en thermalavdelning där du kan hitta bastu, jacuzzi, isrum och såklart skönhetsbehandlingar, massage och mycket mer. Så låt oss ta en titt på deras spa. Så nu tänker vi att vi kollar lite på hur det faktiskt är att bo ombord. På den här resan så bor faktiskt vi i en Yacht Club Interior Suite. Det vill säga det är i Yacht Club-området på fartyget som är en upplevelse kan man säga. Du kan såklart bo i olika typer av hytter på det här fartyget, insideshytter precis som den här.
Och sen så har du balkonghytter, du har infinity balkonghytter och en hel del olika typer av alternativ. Och sen så har du också olika typer av, ska man säga, upplevelser. Fantasia, Aurea, Yacht Club och så vidare. Det här rummet är alltså en insideshytt. Den är ganska kompakt, men den har allting som man behöver. Det har en bra säng, det har bra ventilation och AC, det har ett kompakt men ändå funktionellt badrum. Lite garderober och såklart allting annat som du behöver. Det finns en kaffebryggare, det finns muggar, koppar och så vidare. Om man bor i Yacht Club så ingår minibaren och bor man inte i Yacht Club så ingår inte minibaren, utan då får man köpa det som finns i minibaren. Och för dig som planerar en kryssning så finns det några saker man ska tänka på när det handlar om att välja hytt. Det är läget på hytten, alltså om det är uppe, nere, mitten eller åt sidorna. Man kan säga generellt sett så är det så att om man är lite mer känslig för sjö, alltså när det rör sig på sjön, då ska man välja en hytt som är lite lägre ner och i mitten på fartyget. Då har det som minst rörelse om det nu skulle vara lite sjögång. För dig som planerar en kryssning så är det oftast 3 saker som avgör vilken hytt man ska ha då. Så det är storleken, läget och om man vill ha balkong eller inte. De 3 sakerna. Men kryssningar.se kan guida dig till att hitta den hytten som passar dig. Och det kan bero på inte bara storlek, läge och så vidare. Det kan också ha att göra med vilken rutt du åker eller vilken årstid. I vårat fall så valde vi att ta en insideshytt för att vi tänkte att vi skulle vara ute rätt mycket och att vi inte skulle spendera så mycket tid i hytten utan vara ute på fartyget, och då var inte en balkong så viktigt för oss. För vissa så är balkong det absolut viktigaste. Jättefint med en balkong, så det är någonting som är härligt. Men Yacht Club i sin korthet, det är en exklusiv upplevelse med VIP-ytor, lite mer som ingår, premium drinkpaket, wifi och en hel del andra grejer som jag kommer visa på skärmen här. En av de sakerna vi verkligen gillar med kryssningar är att man får uppleva flera destinationer under samma resa. Vi brukar kalla det för landtapas. Man får en liten smak av varje plats och tillräckligt för att känna atmosfären. Och kanske upptäcka nya favoriter. Det fina är att man inte behöver packa om hela tiden. Man vaknar på morgonen och så ligger en ny stad precis utanför fartyget. På många rutter i Medelhavet så ligger fartyget i hamn nästan hela dagen. Så man har gott om tid att gå i land och utforska. Vissa bokar organiserade utflykter, men många, precis som vi, väljer också att bara promenera runt på egen hand och planerar sin egen utflykt. Det är det som gör kryssningar till en unik reseform. Man kan uppleva flera städer under samma resa utan att behöva flyga mellan dem eller byta hotell. Man går i land på dagen, upptäcker något nytt och sen kommer man tillbaka till sitt flytande hotell, redo för middag, en show eller bara lugn kväll ombord. Så god morgon på er. Det här är dag 7 av våran World Europa-resa. Och jag sitter just nu här på promenaden. Och det här är ett av de ställena som MSC kommer göra om till det nya World Asia-fartyget som kommer. Och precis här där jag sitter, om jag vänder på kameran, så finns det idag en fiskrestaurang som heter La Pescaderia. Och här kommer de göra den största förändringen på fartyget just där jag sitter. Så jag vänder på kameran så ska jag förklara. Så rakt fram här så ser ni La Pescaderia. Det kommer istället för en fiskrestaurang bara en Pan-Asian-restaurang, alltså lite mer asiatisk. Och det är ju hela konceptet med nya World Asia, att man ska byta ut vissa både menyer, restauranger och upplevelser till en asiatisk variant då. Och även den här stora torrutschkanan här borta kommer vara en av de ställena som man gör om. Det kommer fortfarande vara en torrutschkana, men den kommer heta Tree of Life.
och den kommer vara mer asiatisk inspirerad. Längst bort här på gatan så finns det en bar som heter Lanai Bar. Den kommer bytas ut och vara en sportbar, precis som på World America. Så det var lite kort härifrån. Jag pekar kameran uppåt här. Här kommer det vara en riktigt stor LED-belyst drake som de kommer ha som en liten så här ikonisk grej för det här. Glöm inte att följa kanalen, prenumerera på kryssningar.ses YouTube-kanal. Där kommer ni få se många fler videos som handlar om kryssningar, båtar, fartyg och allt som du behöver för att kunna göra en bra kryssning. Det finns verkligen mycket att göra här ombord och jag är helt övertygad om att du kommer att hitta din favorit här ombord. Favoritbar, favoritaktivitet, allting. Ditt favoritställe liksom. Ja, men det är superkul och det är en härlig atmosfär hela tiden. Och som jag har sagt tidigare så kan man välja mellan om man vill befinna sig där det är lugnt eller där det är lite mer aktiviteter. Vi gör den här resan tillsammans med kryssningar.se. Och om du känner att en sån här typ av kryssning skulle vara någonting för dig så tveka inte att kontakta gänget på just kryssningar.se. För de vet precis vad som passar dig. Okej hörni, så stort tack för att ni följde med oss på den här resan. Det har varit så himla kul att visa det här fartyget. Det är ett massivt fartyg. Det finns så mycket att göra, men det är så fantastiskt kul. Så missa inte chansen att åka på MSC World Europa. Stort tack för att du följde med oss och vi ses i nästa video. Ha det bra! Ha det bra, hej då! Får du inte trycka på räck då? Nej. Kryssningar.se Kryssningar.se Och även om det är så att du faktiskt inte hittar någon med en sån här lapp så kommer du få se senare i videon vad som döljer sig här bakom. Grazie per essere qui, grazie, ci vediamo dopo, grazie mille. Kryssningar.se